följa nu först en intervju med Karl-Johan Persson, som med sin fiol sitter på en stol liksom sin svärson. Tar sig präktig ut, skinnbyxor och sutut på en snusbrun fela, som har varit med anno 83 när Persson spelade. Persa spelte då för kung Oskar II, som var här med flera. Konung Oskar sa, Johan Persson, ja, vi kan regera. Persa med sin ton, ja, på Sveriges tron, gör er alla glada. Och med Persas fru vill jag dansa nu i denna lada. Anna teg, bleg och neg, kungen han steg fram. Voilà, madame, hon var ung. Kungen tung, men Anna fick han med i dansen. Än jag ser, Anna ler mot hans majestät, och med lätta fjät svävar kring i en ring, och med en blomfalett om halsen. Men hör du Persa, sa du konungen då. Jag kom hit så trött på den kungliga kronan, den som jag bär och på min gässa, och du kan nog förstå. Gulläppet Johan Persa, att det tynger också, men siden låten, siden hoten som du spelade nu, kunde dra kung Salomo själv ut i dansen. Men hör du Persa, det är nog bäst för din fru. Tror jag att konung Salomo sover just nu. Oskar II skrattade då, sa det, hörde du, Persas lilla fru, jag är tung, du är ung, men Persa trollar med fiolen. Tyngden flyr, glad och kyr, som en lustig dräng, tar man sig en sväng, sorgen flyr, golvet knyr, och genom springan skiner solen.